det viktigaste med stakningen och hur man gör, det är ju, det handlar ju, alltså stakningen handlar ju otroligt mycket om att positionera kroppen rätt för att hamna, alltså i liksom att kroppen är i rätt läge när man väl sätter i stavarna. Det kan man känna skillnad på. Det man ser på dem som är duktiga att staka, det är att de ofta orkar jobba sig upp och komma upp på tå. Det handlar ju om egentligen att man ska kunna orka förflytta tyngden framåt så att man har mycket tyngd att lägga på att man är här framme. För då skjutsar man iväg stavarna ganska lätt. Och det är egentligen det som är allra svåraste under en lång tid. Att man orkar hela tiden att komma upp. Alltså man säger att man kommer upp i position. Det är att man kommer högt över stavarna. Så att man inte sätter sig. För skulle man sätta sig här nere och staka härifrån. Ja, då får man ju bara, då tar man ju bara i liksom med armarna egentligen. Och bara drar. Och det man vill få, det är att man vill att kroppstyngden egentligen ska generera så mycket kraft som möjligt. Alltså att man lägger kroppstyngden över stavarna och liksom får ner dem. Det är därför ja, man hoppar ner stavtaget helt enkelt. Och det svåra är att orka det så pass lång tid som möjligt. Så man får hitta en energieffektiv teknik. Men också träna en del stabiliserande styrketräning för att kunna orka göra det helt enkelt.